Ulf Brännström, du är polis i Vasastan. Hur skulle du säga att Vasastans skolor sköter det här med barn och ungdomar som drabbas av brott? Ja, i den här stadsdelen är det ungefär 35 skolor. Och de skolor som vi har mest kontakt med, det är de kommunala skolorna. Och ett visst antal friskolor. Men de som vi har kontakt med har över tid blivit bättre och bättre på det här. Och det kan ju bero på mycket att de får se vår bild av problematiken och kanske lyssna på oss och vi ger vår syn på saker och ting. Men skulle du säga att skolorna generellt sett är bra på att jobba med de här frågorna idag? Eller väljer man att inte se och kalla det för mobbning istället och inte göra en polisanmälan? Vad är din erfarenhet? Men å andra sidan, vad jag sa tidigare, så finns det alltså skolor som har slutat att ringa till oss. Därför att tidigare gjorde de det och orsaken till det kan vara då att de inte vill ha en sån svartmålad skola. Utan att föräldrarna då blir oroliga över att men titta vad mycket det skrivs om er i lokalpressen och att det är så mycket polisanmälningar hit och dit. Men min personliga inställning är att om man står upp som skolledning och skola att vi tar ett ansvar om ditt barn blir utsatt för brott så gör vi en polisanmälan. Det menar jag är säkrare än att sopa under mattan. Vad tror du är den enskilt viktigaste åtgärden där för att komma till rätta med det här med våld och hot i skolan? Ja, det är att vi tillsammans pratar om de här sakerna. Alltså att skolan är öppen som den är. Tidigare så var polisen i skolorna och hade lag och rätt, men forskarna har ju sagt att det hjälper ju inte. Men fördelen med att vi var i skolan, det var att vi såg de här ungdomarna som utmärkte sig. Och alla ungdomar fick en polis som de fick prata med. De har ju 1000 frågor. Och vi kan ju ta in verkligheten i skolan, vilket inte läraren kan göra. Vår verklighet alltså. Gatans verklighet och tillsammans med socialtjänsten, tillsammans med föräldrar och skola så diskuterar vi vad har vi för problem här och inte diskuterar om vad det är för problem i förorten eller i Los Angeles, utan vi ska prata om de lokala problemen även om man upplever från vissa håll att de är väldigt små i förhållande till förorten, så måste vi se de problem som finns här. De är annorlunda och då måste vi jobba med dem och strunta i vad problemen är någon annanstans. Tack så mycket.